Hej, välkommen till NHL Legacy Edition. I formsätt så körde jag mot Rögle hemma och vann 5-4. Väldigt jämn match till slut där. Men ja, idag så ska vi möta Luleå Hockey bortaplan. Och ja, om vi kollar tabellen, LHC och HV, två rivalerna, leder, eller ja, HV är tvåa då, LHC etta. Men vi har lika mycket poäng, 15. Och ja, det är väldigt jämnt längst upp där, men vi ska se. Om vi vinner mot Luleå, då kan det bli så att vi ligger etta kanske. Det vore ju inte fel alltså. Men ja, Luleå Hockey då alltså. Jag kan ju säga att de var ganska dåliga egentligen. Fram tills denna säsongen. Denna säsongen kom de ju tvåa totalt i tabellen. De hade lika mycket poäng som Färjestad som kom etta. Men de hade sämre målskillnad så de kom tvåa. Alltså de har ju varit egentligen liksom bland de 4-5 sämsta oftast liksom. Så de har ju en riktigt bra säsong detta året egentligen. Så jag har stor eloge till dem egentligen. Men nu ska vi se om vi kan vinna mot dem på bortaplan. Vi får se, det kan gå. Jag vet att deras intro är ganska coolt. De har den här AC/DC-låten TNT Dynamite. Wow shit. Men då sjunger de Luleå. Ja, typ sådär. Så det är lite kul. Men ja, nu ska vi se. Kom igen då. Vi behöver 3 poäng här nu nästan om vi ska knipa första platsen. Okej, okay, Berglund. Kom igen. Wah! Skit. Det gick inte jättebra där. Ja, hej då. Petrell heter han där. Jag vet inte. Ja, det är skitsamma. Vi ska mosa dem i alla fall. Så mycket vet jag. Kom igen. Boom. Okej, den tar jag bort. Stabilt, stabilt. Wow! Kolla vilken fint. Oj, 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 oj. Kom igen. Yes, där kom den alltså. Wow, den kom snabbt. 4 minuter. Eller inte riktigt 4 minuter, men ja. I spelklockan i alla fall. Och det var Björn Melin, tredje målet i säsongen tror jag. Ja, snyggt mål då måste jag säga. Pang! Ja. Fin kontring där. Det gäller att sätta de lägena för man får inte dem så ofta. Så, riktigt mål. Men vi måste nog göra några fler mål om vi ska vinna matchen, det tror jag nog. Jag tror inte det räcker med ett mål att vinna mot Luleå. Se. Okej, okay, där. Oh shit, vad är det med han då? Vem var det? Aj, aj, aj. 41 är Campoli. En back. Det var inte så kul. Är det någon utvisning? Nej, det blev det inte. Ja. Då man missade väl det helt enkelt. Det såg ut som att det var armbågen nästan upp mot ansiktet. Men, ja. Det sket då man i. Men det gör ingenting. Vi ska kämpa för Campoli nu. Kom igen. Wow! Wow! Den var nära alltså. Den var rullade vid mållinjen i princip. Så kan vi se repris på det kanske? Nej, det fick vi inte. Ja, ja. Ja, den kunde lika gärna gått in där faktiskt. Ska vi se. Tablet-en tekar. Han vinner tekningen typ. Inte riktigt. Okej, okay, ska vi se. Kom igen. Ho-ho-ho. Där fick han. Oj, oj, oj. Fail. Fail! Men det är lugnt. Vi har Pettersson Wenzel i målet. Jag tänker att jag skulle nog värva någon annan målvakt faktiskt snart. För jag känner att jag har bara en bra målvakt. Och det är bra att ha två faktiskt. Kom igen. Oh, oj. Jag menar Pettersson Wenzel han är bra så. Men den här Esberg eller vad han heter. Han är lite mindre bra. Så jag tänker jag ska nog värva någon toppmålvakt. Vi får se. Det kan vi nog få på något sätt. Det kan vi väl göra in eller efter den här matchen. Det blir nog bra. Oj, oj. Ja, det var folk där. Jag tänkte om det var kontring igen. Det hade varit kul. Okej, nu ska vi se om vi kan hitta på något här. Oj, oj. Oj, oj, oj. Nej, skit. Okej, upp. Är vi offside? Ja, vi är offside fortfarande. Okej. Okay. Det är lugnt. Nej, det var inte alls. Vi vänder dem istället. Wow! Alltså, de är farliga ändå. Oj, ja. Icing. Bra jobbat. Jaha. Ja, de är ganska farliga, men vi också. Ja, vi trycker på vi med, så det skulle kunna stå 1-1, men det skulle lika gärna kunna stå 2-0. Oho.
Tur att vi är först på pucken oftast, så det är bra. Men ja, ska vi se. Wow. Wow. Oj! Vi kommer igen. Oj, den gick in också. Wow! Gött alltså. Hur? Va? Okej. Okay. Den kändes lite billig, men visst. Den tar vi. Fick med mig pucken här och så... Oh, wow. Den var... Ja, det var långsökt där, men den gick in där med, så det tackar vi för. Nu kör vi och vinner den här teckningen med bot. Nej, det gör vi inte alls. Ja, det är tufft att ligga under 2-0 så här, som de gör just nu, Luleå. Men jag hoppas att de inte kommer tillbaka igen, att vi kanske kan... Wow! Fortsätt göra mål kanske, vi får se. Aj. Kom igen. Nej, inte nu. Nej. Det är lugnt för det här Almqvist och nu kommer Örnrud. Det är full fart. Kom igen. Ah. Oh! Mm, det var en smart pass där. Okej, så. Till Örnrud. Kom igen. Oj, han fick iväg skott. Bra. Så. Oj. Bara riven ner honom alltså. Ja, fick jag en smälla tillbaka. Det jämnar ut sig. Okej. Skit också. Ja. Ta väl ändå. Wow! Hohoho! Det var lite läskigt där. Ja, okej, men... fortsätt pressa på, säger coachen. Det ska vi göra. Okej, kom igen då. Nu har de powerplay, men... Ja, vi kan nog lyckas med någonting ändå, tror jag. Oj. Det kunde gått. Oh, shit. Okej, nu ska vi se. Så bara vi håller pucken nu egentligen, så är det ju bra. Så, ja. Skit. Försökte klippa den passningen, men det gick inte så bra. Oh, shit. Skridskon där. Vad gör jag? Whoops. Nej. Oh, shit. Inte går den på mål. Ja, typ. Skott på mål här, det tar vi. Oj. Så ja, oh, shit. Oh, nej. Nära. Det var väldigt små marginaler det här, så skit också. Fick de ett powerplay-mål. Ska se på reprisen. Ja, den satt långt inne det här, så den... Han lyckades snappa upp den från målvakten och skjuta in den, så det är bra jobbat ändå av dem. Men tyvärr så kommer de inte få göra mer så egentligen. Så, för nu kommer HV och förbättrar sig otroligt mycket. Kolla nu. Wow. Nu kommer han här. Upp till Arlbrandt. Kom igen. Wow. Sund. Wow. Gött. Nu visar de direkt var skåpet ska stå. Får inte ens försvara sig i 20 sekunder innan HV kommer på. Pang. Ja, gött. Det är så det ska vara. Upp till Törnberg. Gött. Mhm, den är en... Oh shit! Okej, lugnt. Okej, lugnt boys. Nej. Ett liknande mål där. Vajehockey nu alltså. Svänger hela tiden. Ja. Det var väl lite onödigt. Kan jag tycka. Ja, vad ska man säga? Jag menar... Ja. Det är inte så att det är oförtjänt precis, utan de trycker på bra, så fick en liten kontring, men ska vi göra likadant nu kanske? De bjuder in honom. Kom igen. Så kanske. Oh! Om han hade fått till ett skott där, då... Oj, nej men va? Utvisning, va? Det var ingenting. Ska de vända här nu, Luleå? Nej, det får de inte göra. Eller? Oj, okej. Pang, nej, oj. Nej, inget sånt mål igen. Upp till Tedenby. Kom igen, nu kontrar vi. Kom igen. Vad gör jag? Tänkte passa till nian där, Melin, men det gick inte riktigt. Oh shit. Skit. Det är lugnt, vi har den. Inte. Nej, shit. Okej. Där har vi den. Kom igen, upp. Upp till Tedenby. Så jag ska fan dribbla på här lite. Kom igen. Trampa på. Ja. Ja, tack! Nej, oh. Okej, nu vänder de här. Nej. Skit. Nej! Nej!
Okej, det är lugnt, det är lugnt. Den var lite läskig faktiskt. Vänta lite bara. Okej, så den är tillbaka. Ska vi se här, 30 sekunder kvar av powerplayet. Yes. Ja, vi ska se. Det är ju en period kvar efter detta, så de har ju tid på sig så att säga. Att vända om de skulle vilja. Kom igen. Wow! Ja, vi har mycket målchanser egentligen. Men, gäller att sätta dem med. Nu får vi ut den här, gött. Den får pucken här faktiskt. Nästan. Oh shit, nu kommer de och vänder. Det är ganska lugnt, vi har två backar hemma. Alltså. Oh, vad gör han? Nej! Okej, okay, gött. Så de har väldigt, alltså, när de väl får en chans, då sitter han liksom. Det är ju det. Så det gäller ju att inte ge dem någon chans alls egentligen. Då kan man vinna. Ja. Ska vi se här, yes. Nu har vi den här. Bam, upp till Albrandt. Som tappar bort den. Trevligt, trevligt. Jag vet inte riktigt, ja. Alltså det finns en viss teknik när man gör det där med foten. Men jag vet inte om jag är jättebra på det kanske. Ibland lyckas jag. Bort med pucken. Bort. Upp till Kristensen. Det blir bra. Kom igen, nu kör vi runt här. Nästan. Jag glömde bort vilken knapp jag skulle ha in här. Blivit ett fel. Okej. Upp. Mm-hmm. En offside, jag tror inte det. Wow. Han fick en snabb sidledsförflyttning där. Förflyttning där, alltså. Det kunde nästan funkat. Men se om vi kan ge den till 44 nu. Kom igen. Yes, det kan vi. Pang! Oj. De vet han när man sätter, O'Brien, alltså. De vet han när man sätter. Han har ett väldigt fint skott där. Särskilt direkt efter tekning liksom. Kan han bara panga in den i vänstra hörnet. Kolla här. Boom! Inte en chans för målvakten där egentligen. Ja. Gött. Det ser ut som att vi kan vinna den här matchen kanske. Om vi bara fortsätter att... Nej. Fortsätter att pressa på. Nu kommer de komma här nu och hit. Nej, please. Inte sånt här mål igen direkt efter. Wow. Hur är inte det utvisning? Han åker verkligen in i målvakten. Pang. Jättekonstigt. Ja. Om jag gör det, då är det ju utvisning direkt liksom. Det är ingen diskussion ens. Men ja, visst. Ojämn domare antar jag. Eller så är han bara mutad. Wow. Där var det utvisning. Är straff med? Penalty shot, gött. Jag tänkte det nästan, för det var lite så här, jag kom ju fram där, men så, ja. Jag kan säga det för er som inte vet. Det blir straff när man är liksom, när man har fridläge och någon hugger dig bakifrån liksom. Då blir det straff. Annars hade det blivit utvisning bara om man inte var bakifrån liksom. Kom igen nu då. Kom igen. Vänta, det gick in, wow. Jaha, jag tror jag missade. Ja, den gick in alltså. Ja, jag visste inte riktigt vad jag försökte göra det här, om jag ska vara ärlig, men det funkar ju så. Ja, får väl vara nöjda. Först tänkte jag skjuta faktiskt rätt upp i hörnet, men det gick inte riktigt för han var med på den liksom. Okej, tillbaka här kanske. Kom igen, Berglund. Kommer vi igen här kanske. Så, inte offside. Wow. Okej, din pass gick inte riktigt fram där nu. Wow. Tjena. Ja, nu har vi en 3-0 eller 3-målsledning här nu. Det är bra. Riktigt bra. Kom igen. Försökte vända där. Okej, okay, du ska inte få pucken. Gött. Det kommer ett sånt läge där som de brukar göra mål på egentligen. När målvakten inte riktigt har koll på pucken. Men det löser sig. Gött. Ja. Då kör vi sista perioden. Vi måste spela tuffare sen. Ja, kanske det. Jag menar, vi har ändå varit ganska bra tycker jag. Yeah. Nu ska vi se. Kom igen nu, Abbott. Vinn den här tekningen nu då. Nej, eller inte. Okej. Har Örnerud spelat den här matchen? Jag har inte sett den så mycket. Om man ska vara ärlig. Men, ja, wow. Vad gjorde jag där? Okej. Okay. Sån här kanske? Nej, inte riktigt. Så att du vallar den till Önderud, men
Gick inte. Okej. Okay. Wow. Nej, skit också. Försöker spela lite för fint nu. Nu måste vi försöka hitta... Oh, lätta passar. Mm. Kom igen. Nu vänder vi det här. Hua. Mm. Kom igen. Det var inte offside. Okej. Okay. Vad? Va? Det var inte ens till honom. Oh shit. Jag tror det skulle vara utvisningar faktiskt. Det kunde ha varit matchstraff. För det var ju bakifrån. Okej. Okay. Ska vi se. Hua. Oh nej. Ah, den var nära alltså. De är farliga Luleå. Även om vi leder med 3 mål så speglar inte det riktigt matchbilden tycker jag. Jag menar vi har inte varit så himla bra egentligen. Ah, det är klart. Det är klart att de ska göra mål nu. Jaha. Här kom det. Står det 5-3? Mm. Ganska mycket kvar som de kan vända, men förhoppningsvis så kan vi väl stänga matchen här nu. Det vore gött. Kom igen. Ah, skit. Så knappt pucken här faktiskt. Okej. Okay. Nu gäller vi att stoppa honom här. Så jag gött. Iväg. Var är den där? Oh shit. Nej. Nej. Nej, vad skojar du eller? Han är bara tur där. Bara tur. Jag ger honom pucken här. Skit också. Ah. Och så kolla på repriserna. Kolla här. Jag åker på skridskon till honom. Kolla här. Ah, det är bara flyt ju. Ah, ja. 5-4. Det var som mot Rögle. Fast då var det 3 sekunder kvar eller någonting. Nu är det mer än halva perioden egentligen. Ja, det känns lite jobbigt, måste jag säga. Jag trodde jag hade det när jag gjorde 5-2, men jag ska välja, men nu är det inte lika. Självklart! Så ja, bort. Okej, okay, fin pass. Kom igen, Sund. Stäng matchen nu då. Tjuff! Okej. Vi måste visa dem nu, alltså. Vi måste trycka på hela tiden. Och i försvaret måste vi bli lite bättre med, tror jag. Nej. Nej. Okej. Okay. Det var ganska lugnt. Upp. Okej. Okay. Upp till Melin. Fart. Ingen hemma eller ingen med nu. Okej, okay, wow. Till Karalahti eller vad han heter. Tillbaks här. Till Abbott. Pam. Okej, okay, den är fortfarande på planen nu. Ah, men skit också. Jaha. Berglund. Oho, det är lugnt. Där är Karalahti. Så jag gött. Upp till Abbott. Som kan finta förbi en spelare kanske. Nästan. Tillbaks här kanske. Okej, kom igen då. Ah, nästan. Men inget jättebra skott. Berglund kanske. Men man får försöka ibland. Oj. Nästan. Nu har vi inte gett dem någon chans på ett tag här nu. Så kom igen. Ja, ah, skit. Så det är bra. Säga medan de får ett frilä... Eller... Wow, kontering. Okej, okay, är det lugnt? För du kommer Sund. Okej. Ah, skit, han var med på den alltså. Skit. Okej. Nej. Skit. Måste hålla dem utanför nu. Så är gött. Upp till Sund. Kan han vända det här kanske? Kom igen. Tjuff. Ah, skit. Fick inte iväg skottet riktigt där som jag ville. Oh, en del inte offside. Kom hit då. Ja, kom hit. Vill ha en smäll. Okej, ja, det är mindre än 1 minut kvar nu. Så de kommer förmodligen ta ut målvakten så fort de kan. Egentligen. Så fort de kommer liksom i anfall. Så nu ska de visa någon repris här. Det skiter vi. Ja, bort så. Nu kör vi. Tekning. Okej, nu är det viktigt att vi vinner den alltså. Kom igen. Nej. Skit. Nu kommer de här. Lule. Oj, vilken räddning han fick göra här. Okej. Okay. Ja, nu gäller det bra. Nej. Inte så här nu, inte så här. Nej, skojar du? Han har en Pettersson. Okej. Okay. Ja, de var ute i målvakten direkt nu så här vid tekningen, så det är lika bra att köra. Okej, okay, gött. Nej.
Vad gör jag? Vad gör jag? Nej. Kom igen. Håll dem ute. Upp. Kom igen. Upp här. Så. Nej. Ja, det är lugnt, typ 2 sekunder kvar. Den sista minuten är, alltså den blev farlig. Jag gav dem nästan ett liksom öppet målläge där med målvakten, så ja. Men vi vann till slut, så 5-4 igen. Ja, precis samma resultat som mot Rögle egentligen, så intressant. Men ja, nu avslutar vi. Så nu är det väl bara att avsluta avsnittet. Så ja, vi ska se vilka vi ska möta i nästa avsnitt. Jag vill gärna se tabellen med faktiskt. Så ja, ska se om vi har gått om LHC. Det vore ju... Det skulle sitta ganska bra faktiskt. Vi ska se om spelet kan ladda klart. Det är det ju inte jättebra på. Ta en stund. Ska vi se. Okej, gött. De förlorar sin match. Så. Det blir Frölunda borta i nästa match. Uppe i Skandinavium. Trevligt. Eller de kanske har spelat... Okej, Malmö ligger på andra plats nu efter HV. Okej. Ja, men tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Om ni gillade videon så är det bara att ge den en like. Så ses vi i nästa avsnitt där jag ska möta Frölunda. Indiens då. Så ja, tack så mycket för att ni kollat och hej då!